Ja, hatiska kommentarer och rena rama påhopp på nätet har lett till att artisten Kajsa Grytt valt att ställa in vårens stora turné. Redan efter första avsnittet av Så mycket bättre fick Kajsa ta emot en våg av näthat. Och så här berättade hon för mig när jag träffade henne för ett par veckor sedan om det. Nu när jag kommer ut så här mycket ur garderoben, eller vad ska jag säga, ut i liksom någon slags bredd, så märker jag att jag möter jättemycket liksom hat och också faktiskt ganska mycket. Jag råkade gå in. Nu har jag slutat. Jag läser liksom ingenting, men när jag gladeligen liksom tittade på nätet så här, vad folk tyckte om låten, så bara säga oj shit. Det är verkligen, det finns ganska många som tycker det är riktigt obehagligt med mig, som bara tar bort henne ur rutan. Henne vill inte vi se. Är det så? Mm. Faktiskt. Och det var lite chockande och obehagligt. Jag tror jag skyddat mig från det lite. Ja, Kajsa Grytt, alltså fruktansvärt. Jag blev asförbannad när jag hörde det här om att hon nu inte ska turnera i veckan. Välkomna Anna Bolin, kollega här på Fyran, Titti Schultz, programledare i radio, och vår egen Anna Benny Karlstedt som psykolog här i Nyhetsmorgon. Ja, vad säger ni när ni hör Kajsa Grytt? Alltså, det blir extremt förbannad, och det känns ju som att det är fel sida som vinner. Mm. Det är min spontana reaktion, och att det ska inte behöva gå så här långt. Långt ifrån. Och samtidigt tycker jag att det är en styrka att Kajsa talar om varför hon väljer att hoppa av. För det är också ett sätt att faktiskt ge igen på de troll som har varit på henne. För att alla Kajsas fans kommer inte bli särskilt imponerade av det. Nej. Så att, alltså, de som har sett fram emot det här och längtat efter det. Så att, det är en styrka att tala om den helt sanna anledningen till varför hon ställer in sin turné. Så det är hatten av för det. Mm. Anna, precis, att tala om då vad man har blivit utsatt för. Okej, vi är alla olika, men är det en bra väg att gå, tycker du? Att man... Det är klart, om man orkar det, så tror jag att det är en väldigt bra väg att gå. Därför att, hur kommer vi åt det här? Vi måste ju hela tiden prata om det och göra det synligt. Och, jag menar, ni har ju också delat era berättelser tidigare. Det finns ju massor med människor som råkar ut för såna här saker som är helt makalösa. Och det måste ut i ljuset på något sätt. Det är enda sättet som det går att på något sätt komma åt det. Jag tänker också vad gäller lagstiftning och sådär. Hur man kan komma åt det här. Men jag tror många tänker, vad är det för människor som gör det här? Ja. Hur ser genomsnittsnäthataren ut? Finns det någon sån? Ja. Önskar att jag kunde ge dig nu den klassiska bilden av en sorglig typ som är arbetslös och har alldeles för mycket tid och sitter hemma och hatar till höger och vänster och blev slagen hela tiden under barndomen. Och så enkelt är det ju verkligen inte. Man kan se, när man har försökt att titta på det här, så kan man se att det är några fler män än kvinnor, men det är ett stort antal kvinnor också. Det är lite högre grad yngre personer än äldre personer som gör det här. Men annars så ser det väldigt, väldigt olika ut, hur liksom typen ser ut. Mm. Anna och Titti, ni har ju båda råkat ut för det här också. Alltså, ja, vi kan väl börja med dig, Anna. Hur kan du berätta någonting? Dels så är det ju, nu arbetar jag väldigt mycket inom sporten, så där finns det ju ett stort engagemang, vilket är fantastiskt härligt. Och traditionellt manlig bransch också, kan man väl säga. Och det också, och där upplever jag väl många gånger när man kanske har analyserat ett visst lag, och det kanske många som inte riktigt sympatiserar med just mina åsikter, och man kanske känner sig personligt kränkt, då får man en typ av hat, och man kan få tillbaka att man är då en hora eller en fitta eller vad det nu kan vara. Men... För att du tyckte om sport? Eller för att vi sitter i studion och analyserar och så vidare. Och det är inte bara jag, utan det är ju alla mina kollegor, alltså manliga och kvinnliga, så att säga. Men sen så det jag kanske tar mest illa upp av, det är ju kanske mera personliga påhopp. För det där kan jag någonstans här hantera lite grann. Även om det inte är okej, så kan jag på något sätt hantera det på ett bättre sätt. Men när det är kanske mer påhopp, utseendemässiga påhopp, att man är en fet, äcklig ko, har ett grisansikte, man är för fet för att sitta i tv, och man borde bli bortplockad från det och så vidare. Ja. Till exempel, den typen av kommentarer tycker jag kan vara jobbig att hantera. Mm. Och sen är det helt fruktansvärt. Sen finns det ju lite kommentarer av allvarligare karaktär. Den allvarligaste jag har fått, det var väl att jag förtjänade en Anna Lindh-behandling. Mm. Och då blir det ju på en annan nivå. Mm. Ja, vad gjorde du då? Det är ju hot. Då kontaktade jag vår säkerhetsavdelning här. Ja. För att då kändes det som att då var det helt plötsligt betydligt allvarligare. Mm. Men det är ju inte, alltså, nej, jag mår ju dåligt av att höra
den här typen av kommentarer. Och det är klart att man kanske i någon dag så har man väl en dag när man kanske inte riktigt känner sig tillfreds med sig själv. Och så tänker man, aha, är jag så här fet? Men det är ju så, och lyckas ett troll pricka en dag då man själv har en riktigt dålig dag, då känns det. Mm. Och jag är förhållandevis, tror jag, i vår bransch, mediebranschen, förskonad från troll. Nu har jag också lite grann så där, det är inte helt lätt att hitta min mailadress längre och sådana där saker till jobbet. Och jag har ju inte Facebook själv och läser heller faktiskt inte vår Facebook-sida som vi har på Vakna med Energy. Är det ett resultat av det du har varit med om? Lite grann är det det, men det är också mina kollegor talar om för mig vad som står där som är av vikt. Och det är också ett sätt, jag vet inte, det är framförallt min kollega Ola som kollar det där, jag vet inte riktigt hur han pallar med, för att han får ju också sina skopor. Man ska komma ihåg, det är ju inte bara ett kvinnligt bekymmer. Men där blir det ofta, just för kvinnor tror jag att det ofta blir väldigt sexuellt laddade hot och väldigt vulgära saker som känns helt orimliga. Jag undrar hur folk kommer på så många kreativa saker. Men är det tjejer också som näthatar? Ja. Ja, det tror jag att det är. Mm. Jag har nog upplevt kanske det. Ibland är det svårt, det är anonyma kommentarer. Då är det helt omöjligt att veta. Och jag tycker verkligen att anonyma forum där man kan vara anonym och där som verkligen kan spä på det här näthatet, till exempel Flashback. Jag tycker man borde lagstiftat mot och stänga ner helt och hållet, för det föder bara mer hat. Det är ju lite det där att kan man vara anonym så blir det så otroligt mycket lättare att skriva saker. Vi blir modigare när vi är anonyma. Ja, vi blir mycket, mycket modigare då. Och vi behöver inte heller censurera oss, vi behöver inte tänka på vad vi säger, vi behöver inte tänka på några långsiktiga konsekvenser, utan vi kan bara sitta och ha, för det handlar ju inte om egentligen de personer som blir utsatta, utan det handlar ju om den som sitter där och skriver och hur den personen egentligen mår och har det. Sen tycker jag, nu är ni unga och framgångsrika i media och så vidare. Det finns ju också, det är ju inte bara näthat mot folk som syns och hörs i media, utan det är ju tjejer och killar i unga åldrar som också utsätts. Alltså alla på något sätt. Och det har blivit mycket, mycket enklare i och med sociala medier och Instagram. Jag tänker på det här Göteborgsmålet nu till exempel. Och att det också händer precis hela tiden. Unga personer som blir väldigt, väldigt utsatta. Har du något tips vad man kan göra eller vad man bör göra när man är utsatt för? Som person, tänker du? Ja. Jag tror att det finns inte riktigt något, liksom de tre hetaste tipsen och sen så är man av med, utan det handlar så väldigt mycket om, en del tycker ju att det känns bra att sätta gränser och säga ifrån. Det brukar ibland kunna kasta lite bensin på eld och göra att det här ökar ännu mer. Så att om man tycker att det är bra att sätta en gräns och säga ifrån och slå tillbaks på något sätt för sin egen skull, så måste man komma ihåg att man gör det för sin egen skull och inte för att få tyst på någon. Man kommer aldrig kunna övertyga någon, eftersom det handlar inte om mig som ni skriver om. Det handlar om dig som sitter där hemma och skriver bakom en skärm. Ja, viktigt att komma ihåg det, att det egentligen, jag är målet, men egentligen är problemet bakom tangentbordet. Ja. Det är, och i andra fall, försöka, en viktig sak är ju det sociala stödet, alltså att få de här otäcka sakerna gör ju att man blir väldigt omtumlad, omskakad och mår dåligt, och att man vågar, att man inte känner skam för det, att man vågar visa och berätta för andra och ta hjälp och stöd och så anmäla så gott det går. Jag kan ju bli lite orolig som har barn och så, tänker man, vilken värld ska de då växa upp? Alltså allting, alltså det, man sköter ju så mycket, låter jag som en gammal gubbe, men man sköter ju mycket av sitt liv på nätet, i telefonen. Man betalar, alltså, och då är det kanske, då är det så här, men det är väl ingen fara att näthata lite liksom. Alltså att det blir en sån, det kommer in i ett beteende på något sätt. Det är nästan helt okej att göra det. Liksom. Ja, men jag tror att man som förälder, nu har ju inte jag barn så man får ju akta sig, annars kommer något troll och skäller på mig för att jag åsikter om barn är vanligt. Men jag tänker så här, när man lär sina barn tacka för maten så får man också lära sig att det liksom är inte okej att bete sig hur som helst på nätet. Att det finns även en etikett på nätet. Och jag tror att det borde bli nästan som en, här borde vi kalla in Magdalena Ribbing och det borde skrivas en bok. Och hur ska vi göra? Alltså, och prata om nätetiketten. Sen så är det ju så också att i och med att bildmedierna är så tillgängliga för alla andra. Vi använder oss mycket mer av bilder och det visuella när vi kommunicerar idag. Mm. Vilket, nu tänker jag kanske framförallt på unga tonåringar etc. I och med Instagram, det har blivit mer okej att kommentera kanske också på utseendet och hur det ser ut. Vilket jag kan tänka mig att när man är i tonåren så är det ju kanske väldigt, väldigt känsligt. Mm. Och där känns det också som att det är ett ökat problem i och med att det ser ut som det gör. Vi använder Instagram och Facebook och det hela tiden. Det är mycket som går ut på att du ska kommentera i den här utseendehetsen också. Ja.
Ja, men precis. Men sen kan jag tänka också att vi har ju offentliga jobb. Och lite grann så är det en del av arbetsbeskrivningen att man får ta olika former av kritik. Och det tycker jag är helt okej. Men den ska på något sätt vara relaterad till det jag arbetar med. Mm. Eller något jag har sagt eller gjort i eten. När det börjar handla om... Alltså det spelar ingen roll om jag är tjock eller smal när jag sänder radio. Det spelar ju faktiskt ingen roll i tv heller. Överhuvudtaget spelar det ingen roll, nej. Där ringade du in det på ett väldigt bra sätt, Jesper. Nej, men naturligtvis är det så. Och jag tror att vi vågar berätta det här och att man faktiskt blir ledsen ibland, man kan bli arg. Det tror jag är viktigt. Det tror jag gör att väldigt många andra kan bygga sina egna rustningar. Att man vågar säga till sina föräldrar. Alltså om man får skit i en chatt så är det aldrig ens eget fel. Nej. Så det är bara rakt ut till en förälder eller någon vuxen man litar på och berätta det. Jag tror det är jätteviktigt. Mm. Precis som vi går till våra chefer och sådär. Mm. Mm. Bra jobbat och bra modigt tycker jag att ni kom hit och berättar. Och bra tips också, Anna. Hoppas att ni får en fortsatt trevlig helg. Och att liksom, ja, man vill ju bara bort med det där. Jag tycker det är fruktansvärt. Mm. Och jag har tänkt mycket på det den här veckan och jag tänker fortsätta göra det också. För att det är helt oacceptabelt. Den sidan får inte vinna. Nej. Vi kan skicka lite kärlek till Kajsa också. Ja. Absolut. Berörande det här inslaget. Ja, det gör vi. Ja. Tack så mycket, hörni.